Jag hade bara tänkt att berätta en liten snabb infogrej. Att just nu så kan man bli medlem på min youtube-kanal. Så bredvid alla videos så kommer det finnas en knapp nu där det står Bli medlem. Och där kommer det finnas tre paket. En kostar 29 spänn. Och det är liksom, du blir en supporter. Eh, du får lite emoji, emoji, jag kan inte uttala det. Eh, ja, lite, lite märken och sådana grejer. Jag kommer fylla på med lite fler ansikten och emoji och allt det där. Det paketet för 49 spänn så eh, kommer du få se 90 k avsnitten lite tidigare än andra. Jag brukar försöka se till så att jag laddar upp måndagar, onsdagar och fredagar. Och ibland händer det att jag blir färdig med eh, ett 90 k avsnitt långt tidigt när jag redan har flera eh, 90 k avsnitt planerade. Så då händer det att jag schemalägger dem och de ligger där ända fram tills den dagen kommer. Tills den ska sändas liksom. Men om ni blir medlem med 49 kronors paketet vilket är Guldsupporter, så kan du få se videon redan direkt när jag laddar upp den. Och Det tredje paketet är 99 kronor, vilket är Diamantsupporter. Här kommer du få se exklusiva videos, korta 90 gq eh, behind the scenes, Få uppdateringar om kommande projekt. Lite sådana här roliga saker. liksom. Så äh, kolla gärna in det. Och äh, ge gärna tips på om det finns fler förmåner jag skulle kunna fixa med detta. Så äh, hörs vi nästa gång då. Tack så mycket om ni väljer att supporta. Det är själv, inget måste utan känner du att du vill supporta så gör det. Om du... Inte vill supporta så behöver du inte heller göra det. utan Du kommer alltid kunna få kolla på mina videos gratis som förut. Så ja, tack så mycket för att ni har kollat. Ha det bra, så hörs vi i nästa video. Hej då!